Var bra. Tänk inte på något dåligt. Tänk bara på bra. Alla är jättesnälla där. Tänk på att alla där är jätte... De är jättesnälla. Alla. De som jobbar där. Tänk inte på sjukhuset. Nej. Tänk bara att du ska ha kul. Tänk på något roligt du kan göra där. Typ som att rikta eller något. Jag brukar ta med mig iPaden. Så det kan man också ta med. Man gillar att titta på iPad.